Pernilla Wahlgrens raseri mot svenska folket, ser rött efter respektlösa beteendet, jättetråkigt att folk inte kan. Under de senaste veckorna har kritiken haglat mot Pernilla Wahlgren. Tittarna har varit arga på stjärnan för att hon tagit för mycket plats i Masoud Sinjar, men nu har även Pernilla en känga att ge till svenska folket. I det senaste avsnittet av Wahlgren och Wistam håller inte Wahlgren tillbaka när en viss detalj kommer på tal kring programmet. Det är inget kul liksom, säger hon i podden enligt Nyheter 24. Ännu en säsong av underhållningsprogrammet Masoud Sinjar har dragit igång. Ett nytt gäng med kända profiler har tagit plats på den stora scenen, förklädda bakom magiska och ståtliga dräkter. Under de senaste veckorna har vi redan fått se ett gängs identiteter avslöjas i programmet. Förbundskaptenen för svenska. Tycker att de är alldeles för högljudda och tar fokuset från programmet som ju faktiskt är en tävling. Roligt men hoppades att damerna inte skulle börja yla som förra gången. Det var störande, skrev en person på Nöjeslivets Facebook-sida för en tid sedan. Bättre utan gapande och skrikande Pernilla Wahlgren. Därför bojkottar jag detta program denna säsong, skrev en annan. Önskar att de kunde skrika lite mindre, skrev en tredje. Särskilt jurymedlemmen Pernilla Wahlgren har fått en del kängor från tittarna som önskar att de gav sina kollegor lite mer plats i rampljuset. Men nu visar det sig att även Pernilla har en känga att skicka tillbaka mot svenska folket. Pernilla Wahlgrens känga mot svenska folket. Det är i senaste avsnittet av podden Wahlgren och Wistam som stjärnan tar tillfället i akt och riktar kritik mot publiken. I podden som hon har tillsammans med vännen Sofia Wistam, berättar Pernilla att det finns ett särskilt moment kring inspelningen av programmet som hon stör sig på. De som är med vid inspelningen i publiken får skriva på ett sekretessavtal, där de lovar att inte avslöja kändisarnas identiteter för någon annan som inte befunnit sig på plats. Men detta efterföljs inte av alla, berättar Pernilla som nu stör sig på att folk avslöjar hemligheterna på förhand. Vi har ju problem med det. Så här funkar det. Det sitter ju en fullsatt publik i salongen, som får se alla maskerna uppträda. Men sen då i slutet när den här personen åker ut, då tar man ut de flesta i publiken och bara låter ett fåtal vara kvar som då får skriva på ett sekretesspapper att de absolut inte får berätta vad de har sett där inne. Då är tanken att vi ska vara lite som en pakt, som ett team som håller tyst,
Men tyvärr är det flera som springer och skvallrar. Jag ska inte säga att allting stämmer, men jag har ju sett listor liksom när de lägger ut, säger Pernilla. Pernilla Wahlgren raderar tittarnas kommentarer. I podden berättar Pernilla att det avslöjade snabbt vem som skulle åka ut först, vilket gjorde henne besviken. Hon trodde att publiken inte skulle förstöra gissningsleken för andra. Det är skittråkigt. Det är jättetråkigt att folk inte kan sitta där och känna att vad häftigt att jag var får vara med och se det här, och nu ska jag ju självklart hålla tyst om det. Det blir ju ett tråkigt program för alla liksom, säger Pernilla Wahlgren. Då det avslöjas titt som tätt på förhand vilka kändisar som gömmer sig bakom de olika maskerna, har Pernilla tagit ett aktivt beslut. De som kommenterar på hennes sociala medier avslöjar kändisarna på förhand, får sina kommentarer raderade. Folk som vet har en benägenhet att de verkligen vill skriva, så jag brukar radera det på min Instagram när folk kommenterar det. Det tar jag bara bort. Det är inget kul liksom. Låt de som vill gissa och titta få gissa och titta i fred, säger Pernilla i podden.